Det första är ju att tänka på att börja med rätt råvaror, börja i rätt ände. Sen handlar det ju om hur man sätter ihop det och sen handlar det i tredje hand om hur man sen lätt kan ta isär det. Det är liksom det simplaste sättet att tänka på det. Jag då som jobbar som inredningsarkitekt, jag är ju den som föreskriver produkter och i min värld så handlar det ju väldigt, väldigt mycket om att vara väldigt noga och kräsen när man väljer produkter så att de produkterna man har valt tål att finnas på ett ställe länge, att de tål att kanske få ett andra eller till och med ett tredje liv. Då har man ju liksom tänkt cirkulärt i sina val. Jag tror att vi är inne i en utveckling av massa affärsmodeller som jag inte ens vet hur de ser ut. Men ja, det kan handla om leasing. Det är ju många produkter som har liksom genomgått, eller många branscher som har genomgått sån här förändring. Och det kommer möbelbranschen också göra. Jag tror att vi kommer se många olika typ hyra möbler, typ hyra hela miljöer. Men jag tror också att vi kommer ha en helt vanlig marknad där vi väljer produkter som i sig i sin tur då är cirkulära, men kanske inte för mig som inredningsarkitekt, utan de är cirkulära i ett större perspektiv. Det finns industrier som kan ta hand om, det finns industrier som kan fortsätta upcycla, klä om och så. Och det är inte alltid nödvändigtvis att det är ursprungsindustrin, utan jag tror att vi kommer se ett kluster av massa små nya industrier som på något sätt utnyttjar våra resurser bättre.